Hej och välkommen till den andra Malta-vloggen. Om du inte har sett den första Malta-videon får du jättegärna kolla på den videon innan du fortsätter att kolla klart på denna videon eller kolla på den efter att du har sett klart på denna videon. Jag spelar in detta introt nu när jag har kommit hem, som ni kanske kan förstå. Som jag förklarade i den första Malta-videon så valde jag när jag redigerade att ändra lite på när den första videon tog slut och när den andra, alltså denna videon, började. I förra videon fick ni se mina första 4 dagar i Malta och i denna videon kommer ni få se mina 2 andra dagar på Malta, alltså söndagen Valborg och sen måndagen 1 maj. Jag filmade inget under tisdagen och onsdagen då vi inte gjorde alls särskilt mycket på tisdagen. Vi bara packade och tog det lugnt och sen på onsdagen så åkte vi hem och jag hade redan innan bestämt att jag inte ville filma min hemresa. Så nu får ni se dessa 2 dagarna. Dessa 2 dagarna var väldigt annorlunda från de andra dagarna på Malta och jag hoppas verkligen att ni kommer att tycka om denna videon. Den är rätt så rolig skulle jag säga nu när jag håller på och redigerar den. Vi är nu när videon börjar på väg till ett shoppingmall som heter The Point. Så det är det jag förklarar i början av denna videon så att ni inte känner er förvirrade. Nu har vi tagit bussen till stan och vi är på väg till shoppingmallet som jag pratade om att vi skulle gå till igår. Så vi är på väg dit, det var en bit från busshållplatsen. Så vi ska gå dit och shoppa nu så det ska bli väldigt härligt. Vi har kommit hem och det var några timmar sedan vi kom hem. Direkt när vi tog oss hem så köpte vi Starbucks. Sen så gick vi upp och jag duschade direkt. Så nu har jag bytt kläder, bara liksom har kläder som jag ska på mig hemma. Jag tänkte jag skulle visa vad jag köpte. Vi var i kanske 6-7 butiker och jag hittade bara 2 grejer. Eller hittade bara 1 grej. En klänning från Bershka. Jag köpte från Oysho och Pull&Bear. Så dessa linneshorts, vita linneshorts, hittade jag på Oysho. De är självklart väldigt genomskinliga i och med att det är linneshorts och de är vita. Men jag tycker de är väldigt snygga. Det här är också så här man kan ha under bikini och då tycker jag att det gör någonting att man ser igenom bikini underdelen. Men självklart har jag trosor så får jag ha beige. Men det har jag. Jag tycker inte det är något problem. Jag tycker de var supersnygga. Jag hade ett par såna här. Men de var för små insåg jag innan jag åkte hit. Så att perfekt. Och sen så köpte jag dessa shorts, jeansshortsen från Pull&Bear. Ja, ett par play blåa jeansshorts. Ikväll så ska vi in till Valletta. Det är huvudstaden här. Det ska vara 4 kurirer. Det är 30 april idag, vilket betyder i Sverige Valborg. Vi ska fira lite Valborg på vårat sätt som vi kan göra här på Malta med att se fyrverkerierna. Och sen, och ja, kanske ta något glas. Vi ska även äta på någon restaurang ikväll i Valletta. Nu så har vi tagit lite snacks. Jag äter på någon bake rolls. Och Ellen har ätit färdigt sina pistagenötter. Ja. Varför sa du det som att det var svårt att uttala? Ja, för jag vet inte, jag blandade ihop det med det svenska ordet. Engelska ordet. Och så tog vi också nu en Kopparberg som vi hittade i butiken. Det är Kopparberg Strawberry Lime 4,5. I den här förpackningen så brukar det alltid vara 7. Men nu är det 4,5. Ska vi testa Kopparberg i Malta. Bara för att vi kan. Så ja. Och Ellen läser, håller på och läser sin bok där. Och jag kollar på YouTube. You're the
night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silent. Din utblandning också. Nu är klockan 19:23 och 34 så går bussen som vi ska ta till Valletta. Så vi ska nu då till Valletta och först äta, för det har vi inte gjort. Och sen ska vi som sagt kolla på fyrverkerierna. Men det är mulet ute och alltså när det är fyrverkerier ska det ju vara klar himmel. Och det har det varit alla andra kvällar. Förutom ikväll, och imorgon kommer nog inte heller vara det. Nu har vi fått in vår mat och vi båda tog en cheeseburgare. Jag tog med en biff och Ellen tog med två biffar. Men det var det vi beställde så. Ja. Och så är det pommes till och så tog vi båda mojito. Istället vi åt middag på och vid 9 så började fyrverkerierna och nu är klockan 22:12 och som ni kan höra så håller de fortfarande på. De tar liksom lite paus emellan, men vi gick från där vi åt och kollade på fyrverkerierna och sen tog vi en drink to go och kollade på fyrverkerierna samtidigt som vi drack denna drinken. Och det, vi båda beställde en strawberry mojito. Och nu ska vi leta efter ett tillställe och ta en drink. Nu är klockan 23:30 och vi har precis kommit hem till campus igen. Och vi hittade en bar precis efter att jag slutade filma, så fanns det en bar precis rakt framför oss. Och vi gick in på den baren, så att vi tog en drink där. Jag tog en mojito och Ellen tog en Sex on the Beach, tror jag. Ja. Min var jättestark, alltså jag såg ju när de gjorde dem och han hällde in så mycket sprit i min, mer än i Ellens, men den var ändå helt okej. Och efter det så bara gick vi till stället där vi kunde ta en Bolt hem, så vi tog faktiskt Bolt hem för att alla bussar hade varit proppfulla i och med att det är Valborg idag. Och de firar någon slags högtid här också, det är ju inte Valborg men det är någon slags touch av Valborg, alltså de firar någonting idag för det är ändå röd dag imorgon, 1 maj här också i morgon, så att de firar någonting idag, så att det var ju fyrverkerier på grund av det. Och Ellen ska göra dumplings, hon har något fryset paket i frysen som vi ska ta, så ska vi äta det och sen ska vi sova för att ja, vi är väldigt trötta, så vi ses igen imorgon. Imorgon är planen att vi ska hajka
under dagen. Sen får vi se vad vi gör också under dagen. För att sen på kvällen ska vi också ut. Vi ska till Surfside. Det är en restaurang som ligger precis vid en strand här. Som alltid har en slags fest på måndagar. Det är ju måndag imorgon, så det ska vi göra imorgon. Nu har det blivit morgon. Det är 1 maj idag och vi är på en hike. Klockan är just nu 12.40 och vi har gått 2 kilometer än så länge. Och nu är vi på nästa utkiksställe. Så här ser det ut här. Så otroligt fint. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. Nu har klockan blivit 8:15 och vi ska som sagt ut ikväll, om jag sa det. Vi ska till Surfside heter det, där det är en restaurang som också har typ bar och nattklubb. Så att vi ska dit ikväll. Så nu har vi köpt hem pizza och Ellen dricker cider där, Sommersby Black. Jag vet inte om man ska se, men ja. Och jag ska äntligen dricka prosecco. Jag har längtat efter detta. Så. Och samtidigt så kollar vi på Thunder in My Heart. Jag vet inte varför, men ja. Jag ville se den, så det blir så dålig. Ja, precis. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt av att ljuset är rosa i många av klippen. Men Ellen har LED lights och hon har alltid denna färgen på, så att ja. Hennes kompis kommer nu, hon är ju från Malta som är maltes, och vi kollar på en svensk serie. Det är den med Amy Diamond, eller Amy Desmond, så det är ju på svenska. Jag har varit här för just like a little while. Hi. Hi. Oh great, you're gonna be on YouTube. Am I going to be on YouTube? Yes. Okej, så jag sa att vi skulle gå ut på Surfside. Jag och Lena och Ellen, vi åkte dit och då var Ellens polska kompisar där och det var typ inget folk där alls. Och nu har vi åkt buss till själva typ bargatan här. Jag kommer inte ihåg i vilken stad det ligger i, men detta är i alla fall bargatan som finns i, eller på Malta. Så vi ska se om vi hittar den här bilen. Ja, okej. Vlogging. Nu har vi gått in på ett ställe som heter Hugo någonting. Jag vet inte om ni kan höra mig, men... Och vi har fått in våra drinkar och Ellen och Lena beställer dubbeldrinkar. Hon fick en drink, jag fick 2 stycken. Ellen och Lena fick 2 stycken. Och hon fick också 2 stycken. Men jag beställer in... Lula Gull. Och Ellen Lena beställer in... Sök med honom face. What is the order? Singapore, drink something, and your drink. Pineapple. Ananas. What's it again? I ordered Long Island, but it wasn't the best, so I gave it back to our best friend in here. This is my Long Island. Wait. Yeah. And she got peach mojito. Peach mojito. Oh my gosh. Oh, how is this? What does it taste like? It tastes like peach and mojito. Oh, okay. Yeah. Oh, you didn't get 400? Oh, damn! Oh my god!
Och det var slutet på min Malta-resa. Jag hoppas verkligen att du har tyckt om att få följa med mig på denna resan. Det var en väldigt rolig resa och jag ångrar absolut inte att jag åkte. Om du tyckte om denna videon får du jättegärna ge den en tumme upp och prenumerera på min kanal. Så hoppas jag att du kommer att kolla på min nästa video.